Vi säger ja till framtiden, till kärleken. Det är dags att vi förändrar synen på äldre i Sverige. En människa ska inte bli bedömd utifrån vilket födelseår man har, utan från den kompetens man har och den möjlighet och vilja som finns att hjälpa till i samhället. Det ska vara möjligt att arbeta betydligt längre än idag om man så önskar. Och det ska också vara en flexibilitet som innebär att den som har en rimlig anledning eller vill ta ut sin pension tidigare ska kunna göra detta. Fler fria val kring arbetandet och hur vi vill ha det som äldre är någonting som är viktigt. Vi måste tillåta alla att göra sina val hela livet så långt det är möjligt. Vi säger ja till framtiden.